Johan Milan, till att börja med stort grattis, 3 poäng. Tack så hemskt mycket. Nu ska du sammanfatta matchen. Varför vinner ni? Ja, men fantastiskt väl genomförd match. Vi gör det vi precis ska göra i den här matchen. Vi har gått igenom det och vi har läst läxan fullständigt, tycker jag. Vi faller kanske lite mycket med laget, men vi håller dem borta från chanser och det är jävligt starkt mot sånt här lag. Första halvlek, rätt så massivt spelövertag, Shakhtar, bollinnehav. Hur ser du på det? Det spelar egentligen ingen roll om de har det, om vi står rätt och inte behöver jaga boll så mycket, utan så länge vi står rätt och vi låter dem spela som vi gjorde många gånger och vi kan hugga när det väl blir chans och komma till kontringsläge, då är det inte så jobbigt att försvara, men det är klart att kommer man helt fel och börjar jaga bollen och jaga spelare så tappar man ju kraft. Och jag tycker ändå vi sparar våra krafter på ett bra sätt idag och det visar vi i våra kontringslägen i första halvlek, inte minst att vi är jävligt starka när vi får chansen. Det var perioder i den första halvlek där Shakhtar spelar runt bollen i backlinjen till målvakt, tillbaka till backlinjen. Ja, hur tolkar du det spelet? Jag tyckte det var jättekonstigt att de inte ville framåt mer just då. Men det känns som att det vore konstigt om de gick för seger här med tanke på läget i gruppen. Så, men nej, jag vet inte. Det var väl någon plan de hade att inte ha för bråttom utan försöka få våra anfallare att löpa lite och jag vet inte. Lite konstigt kändes det. Vad är det ni förändrar i spelet inför den andra halvleken för att Shakhtar får inte samma tryck på er? Nej, men vi rättar väl till lite småsaker bara egentligen. Vi tycker vi gör det bra första halvlek också och sen är det bara småsaker som vi gör lite bättre i andra halvlek som gör att vi klarar att hålla dem borta från målet lite ännu bättre. Så att det är bara småsaker. Det är bara små detaljer. I de här typen av matcher brukar man säga att man måste göra mål på sina chanser. Där är ett flertal 100% chanser och även en straff. När alla dessa missas, hur känner du då? Ja, det är frustrerande såklart. Vi kommer till de chanserna vi vill komma till och i de här matcherna så måste vi göra mål. Nu var ju de inte så skarpa framåt. Eller vi höll dem borta från de här riktigt farliga lägena. Och då, nu räckte det med 1-0 men lite oflyt så kanske blir 1-1 bara för att liksom, vi inte gör det 2-an då är det ju surt som fan att vi inte gör 2-an. Man får ett hyfsat frisparksläge i den första halvleken precis några meter utanför straffområdet. Jag tänker efter att du har ställt upp din mur och liksom skytten börjar göra sig redo. Vilka tankar går igenom ditt huvud? Nej, det är inte så mycket. Försöka hålla mig i ett hörn och sen hoppas att muren gör sitt jobb. Man är ganska van med de situationerna så att man tänker inte så mycket. Man försöker bara hålla sitt hörn och försöker liksom göra det så enkelt som för sig själv som möjligt. Och, jag menar, lägga han över muren upp i krysset så är det bara att applådera. Men det gick bra. Det sköt han utanför och det var väl bra det. Nu väntar Shakhtar borta i nästa match i Champions League. Vad tror du den matchen kommer skilja sig? Hur tror du den skiljer sig? Så säger jag. De hade mycket boll som sagt den här matchen så att jag tror att kan vi bara försvarsmässigt sett ligga rätt som vi gjorde idag så gör vi lika svårt för dem borta. Det gör vi ju. Men det är klart att vi måste göra en fantastisk arbetsinsats för att klara av att ta poäng där borta. Så är det ju. Det är ju sjukt viktigt att göra. Om man tittar här i raden med er MFF-spelare som har gått förbi det är en andra tongångar idag än de tidigare matcherna. Kul att spela fotboll idag. Ja, men det är fantastiskt kul att spela fotboll nu. Alltså, sådana här matcher är ju sådana man drömmer om att få vinna. Det är jätteroligt och nu när man har lite kniv på strupen också man ska ha chans att gå vidare och vi vinner den. Det visar också en styrka tycker jag i det här laget att vi, när det väl gäller så plockar vi framåt extra och det gjorde vi också.